Skulle man hitta någonting här så skulle det kännas otroligt häftigt. Det skulle jag se som en riktigt stor fjäderhatten för oss alla faktiskt. När Vasa sjönk 1628 fanns 64 kanoner ombord. Då hon bärgades mer än 300 år senare hittades endast 3 av kanonerna. De övriga 61 saknades. Enligt arkiven bärgades de flesta redan på 1600-talet och såldes utomlands. Men en av kanonerna kan ligga kvar på botten vid förlisningsplatsen. Forskare söker nu efter den försvunna kanonen utöver andra delar av skeppet som ännu inte hittats. I maj 2019 kom marinens fartyg HMS Belos till undsättning i sökandet som en del av träningen av förare till undervattensrobotar. Ja, det är lite kittlande naturligtvis. Det blir lite skillnad och framförallt för våra operatörer som kör farkosterna. När det blir lite allvar i det hela, inte bara ren träning. Undervattensroboten, en så kallad ROV, sänks ner från fartyget och manövreras från ett kontrollrum. Sökandet efter kanonen är en del av det internationella samarbetet Finding the Vasa Cannon, som syftar till att hitta de 61 saknade kanonerna och med det ny kunskap om Vasa. Ja, det vore ju extremt spännande om man skulle hitta någonting från Vasa. Det är ju trots allt en välkänd symbol för både Sverige och Stockholm. Att hitta kanonen som kan ligga kvar i Stockholms hamn är inte helt okomplicerat. Bottenförhållandena är ovanligt svåra. Så fort man kommer nära botten med farkosten så rör man upp så man ser väldigt dåligt. Man måste vara extremt försiktig när man kör farkosterna. I tidigare sonarundersökningar som gjordes i samarbete med Stockholms universitet hittades ett långt spår på havsbotten som skulle kunna vara efter Vasas försvunna bogspröt. Men med undervattensroboten syns ingenting på samma plats. Och det är ett otroligt lättflyktigt material det här. Det är, nästan som flingor som åker upp av propellarna på ROV:n och det är alldeles kolsvart. Och sen det här läggs ner och förflyttas sig då, så det täpper igen olika håligheter. Så att jag tror att det här ändras över tid. Så att det här långa spåret kunde vi faktiskt inte lokalisera. Tyvärr. Men det är någonting är det ju där i botten, det är ju helt klart. Så det man skulle behöva göra det är att gå ner och dyka och kanske sonda med en sondstav. Försöka känna någonting i dyn. Och är det så att man känner någonting där så är det ju verkligen värt att göra en provgrop och se vad det är för någonting som har skapat det här stora avtrycket. Efter 2 dagars sökande har arbetet gått över förväntan. Ett 20-tal platser skulle undersökas, men med hjälp av marinen hittades långt fler. Jag har sökt av hela botten och sett allting som ligger där. Och det resulterade i 91 inmätta fynd, så att vi har en hel del här nu att bita i. Och de här fynden det är allt ifrån moderna plankor, stora ansamlingar, plankhögar, SJ-pallar, byggställning, hitta någon stor kniv, och ja, det är allt möjligt. Men i det här materialet så finns det faktiskt en hel del indikationer då, som jag har tagit ut som ser väldigt ålderdomliga ut. Det är alltså bearbetade timmer som är väldigt eroderade. De är ju högintressanta för oss att gå ner och titta på, så det är faktiskt inte alls omöjligt att det kan vara rester från några skeppsdelar på Vasa. Så vi får se hur det ser ut i framtiden. Nu ska materialet kompletteras med nya sonarsökningar tillsammans med Stockholms universitet. Och så småningom, när några intressanta områden ringats in, är målet att dyka. Vi hade ju aldrig klarat det här själva. Utan med deras spetskompetens på just de här söksystemen och ROV, alltså undervattensrobotarna som de har. Det gör ju att vi med det samarbetet kan nå ett resultat förhoppningsvis som vi aldrig annars skulle kunna ha gjort. Och det är ju jättekul att kunna ta hjälp av varandra. Och de hjälper oss att faktiskt hitta rester av deras egna gamla skepp kan man ju faktiskt säga. Gärna tillbaka fler gånger om det skulle behövas mer hjälp. Det är en riktigt bra träning för oss också.